Det här är jättestort. Man brukar ju likna det vid industrialiseringen, bygget av järnvägen. Det är helt fantastiskt. Och det är här och det är nu. LKAB har meddelat att man tänker satsa uppåt 400 miljarder kronor i sin verksamhet fram till 2045. En summa som motsvarar ungefär 15 Öresundsbroar. En betydande del av pengarna kommer att landa här i Gällivare. Så vi ska göra vår största omställning vi har gjort på 130 år. Från att vara en pelletsleverantör så ska vi bli en järnsvampsleverantör och det ska vi göra koldioxidfritt. Statligt ägda LKAB är idag ett av de bolag som släpper ut mest växthusgaser i Sverige. Att på mindre än 25 år göra bolaget koldioxidneutralt blir en av Sveriges största industriomställningar någonsin. I praktiken handlar det om att reducera syret från malmen med hjälp av fossilfritt bränsle, exempelvis vätgas, istället för med kol och på så sätt tillverka koldioxidfri järnsvamp. Med järnsvampen kan ståltillverkarna sedan framställa koldioxidfritt stål i en eldriven ljusbågsugn. Inom ramen för projektet Hybrid som LKAB driver tillsammans med SSAB och Vattenfall ska en första anläggning för tillverkning av järnsvamp byggas på gruvområdet i Malmberget utanför Gällivare. Vi behöver ju göra stora investeringar både i våra gruvor för att vi ska gå djupare ner där. Men sen de här järnsvampsanläggningarna är väldigt dyra och de behöver vi bygga då ett stort antal. Storleken på de investeringar som LKAB kommer att göra i Gällivare kan få vilket kommunalråd som helst grönt av avund. Kommunstyrelsens ordförande i Gällivare, Birgitta Larsson, har en plan för hur kommunen på bästa sätt ska dra nytta av satsningarna. Men samtidigt försöker hon fortfarande smälta vad som händer. Det är ju lite svårt att greppa. Det är lätt att säga de här siffrorna, de här summorna. Men det är svårt att greppa. Och jag tänker, vi som är mitt uppe i det vi pratar om det här dagligen, så förstår jag ju att det här är ju jättesvårt för många av våra kommuninvånare att också förstå vad det handlar om. I 130 år har det bedrivits storskalig gruvdrift i Malmfälten. En betydande del av Sveriges välstånd har skapats här och för lokalsamhället har gruvorna betytt allt. Det har också gjort att människorna här blivit vana att anpassa sig efter gruvornas ständiga expansion. Gruvan ger och gruvan tar, brukar det heta. Nu ger gruvan i form av hopp och framtidstro. Men samtidigt så tar den hela städer och samhällen. Flytten av Kiruna stad är välkänd, men lite i skymundan så töms även Malmberget. Samhället som ligger precis intill gruvan utanför Gällivare. Men där är det inte frågan om en flytt, utan Malmberget avvecklas slutgiltigt och invånarna får flytta. De flesta till Gällivare. Som mest har Malmberget haft 10 000 invånare. Alla vi som bor här och har levt med gruvan under alla dessa år, vi vet ju att utan gruvan så är ju Gällivare kommun ingenting. Vi brukar säga att vi lever i symbios med varandra. Så att men det finns också mycket sorg. Det är inte alltid så lätt att behöva lämna sitt hem och sitt samhälle. Och det upplever vi många gånger. Så att därför så är det ju viktigt att man hanterar det här på ett bra sätt så att det blir så bra som möjligt för alla. Det går väldigt bra. Här i Malmberget har vi kommit så långt så att över 90% av fastigheterna är köpta av LKAB och ersatta med nya fastigheter eller med pengar. Vi har lagt ut 21 miljarder kronor i utbetalningar och reserverade pengar för att betala för de här flyttarna i Kiruna och Malmberget. Det är kanske halvvägs. Vi har ungefär lika mycket kvar. Det går väldigt bra. Stor förståelse från de boende i Malmfälten och från kommunpolitikerna som går med på att vi gör detta. Det är vi på LKAB väldigt ödmjuka inför, att vi faktiskt får stöka till så här mycket med två samhällen. Men det är ju för att många är medvetna om vad det handlar om. Det är att vi ska kunna fortsätta med den här verksamheten. Som en följd av satsningarna på koldioxidfritt stål i Norrbotten och på batteritillverkning i Västerbotten har det pratats om en ny industrialisering av Norrland. Men än så länge har inflyttningen till regionen inte tagit fart. Såväl i länet som i Gällivare kommun är det lika många som flyttar in som ut. Men då fler dör än föds minskar fortfarande befolkningen. Det har inte hjälpt att Gällivare redan idag är en välmående kommun med landets sjätte lägsta arbetslöshet och fjärde högsta skatteintäkter per invånare.
Med de storsatsningar som LKAB gör beräknas behovet av arbetskraft öka i gruvan och den långa byggprocessen tros i snitt skapa 3000 nya jobb. Var arbetskraften ska komma ifrån är en hård nöt att knäcka för LKAB och Gällivare kommun. Vi behöver ju fler händer här och det är ju en utmaning att kunna lösa det. Men vårat facit på det är ju att vi får hit fler bostäder och att vi också får en attraktiv stad, ett attraktivt samhälle dit människor vill flytta. I slutänden handlar det om att ta tillvara på en historisk chans. Det här är ju bara en chans som man inte får tappa bort eller att den förspills på något sätt. Så att visst funderar man ju många gånger, vad är rätt och hur ska man göra? Så att det verkligen blir så bra som möjligt. Men jag brukar säga det igen, vi har tre saker som vi måste lösa för att det här ska bli bra. Och det är ju bostäder. Det är attraktivitet och det är ju att få hit familjer och flytta hit. Man pratar ju mycket om kompetensbristen. Är det inte så att allt har ett pris? Om ni betalar tillräckligt bra lön så kommer folk. Man kan tycka det. Och redan idag så har vi har bra löner och vi har bra förmåner. De är faktiskt så bra så att vi ibland får kritik lokalt. Därför att lärare, poliser och brandmän börjar jobba åt LKAB i gruvan istället för sina viktiga, samhällsviktiga tjänster. Så där har vi ett problem. Betalar vi för bra, då orsakar vi andra delar av samhället problem. Så det handlar mer om att vi alla tillsammans måste visa, vad kan vi erbjuda som samhälle? Varför ska man flytta hit och bo här och leva, oavsett vad man jobbar med?